Shooter 261, radio check, will taxi to runway. Markeringsbromsen är jag får fortfarande upp det här INS alignment-grejen. Jag skiter verkligen i den just nu. Om inte Jester har gjort sitt jobb så får det stå för honom. Se vart det helsike banan gör att banan är raka vägen till det hållet. Fan vad det skakar och racklar och har sig. Vore inte en tomcat om den inte gjorde det. Vingar ut, klaffar ner. Tvåan bekräftar att mina vingar är utfällda. Ja. Kräftat. Jag tänker ta ut en grovkurs till spaningsmålet. Tanken är sen att vi ska landa på en flygplats i närheten och försöka få det underlag vi behöver skickat till underrättelsetjänsten. Vi har bara handkameror för det här uppdraget. Vi har inga pods av något slag. Så av den... Jag har. Okej. Vad bär du för podd då? Lantern. Okej, jag har ingen lantern på. Kurs kommer vara 304 för 155 för att ta oss till Abu Musa. Bekräfta. Så. Säg igen. 354 för 55 Abu Musa. Bra. Shoot och rullar. Angels 28. Friendly, 010-46 miles. Angel. Zach, Jester. We have an enemy two ship, Bra, 330-89 miles. Vi har en enemy. Some dirt on the nose. Ja, jag gillar Jester. Vi har knappt kommit upp i luften. There is traffic, F-14, 5 o'clock roll, 2 miles. Jag gillar hur han verkligen i en aktiv miljö verkligen rapporterar in jäkligt mycket. Jag tror att jag inte riktigt ligger på rätt kurs, nej. 317 ska jag ligga. Om en sten, nej. 300 borde jag faktiskt byta till. Det här med att jag ber dig repetera en kurs och sen så följer jag den inte själv, alltså. Det är faktiskt lite roligt. Vet du om man får igång radarvarnarna? Det är väl Jesters jobb.
Okej, jag flyger just nu med fullklaffar, vilket absolut inte riktigt är tanken. Klaffar uppåt, tack. Klaffar är uppåt. Nej, men som sagt, jag tror att det är Jesters jobb att fixa. Okay. Jag har sagt till honom. Han har fixat. No can do, sir. Som den lilla bitch han är. Hallå. Hallå. Vem pratar vi med? Ola. Hallå, hallå, vem tjötar vi med? Hade du tänkt att flyga Tomcat med oss? Vi sitter inne på Red Sands om du har PG. Whoa, I got dirt at 1:00. Någon låser upp mig. Samma sak här. We have a singer on the nose. Sam launch. Ursäkta mig, men vad? Jag dyker ner mot däcket. Like nails 9:00. Vilken sa du var nu på, sa du? Red Sands. Jag har inget visuellt på vad det är som skjuter på mig. Jag är ute och svänger här. Okej, Fan vad aggressiva de har blivit då. Så här aggressiva brukar de inte vara. Har du... Det var en håk för övrigt som, jag tror att det kanske var, inte var på oss han sköt. Du menar att det var en vänskaplig håk som plockade ner 29an? Nej, utan det var en fientlig håk som sköt på han som startade innan oss. Okej. Okay. Jag tycker bättre om min teori ju. That's a singer, 1:00. Ja, men... Jag är fortfarande... Nej, 229 Nails. Jag har fattat. Vad är det för password? Fyra bindestreck. Vad sa du? Fyra bindestreck. Jag håller käft. Fyra bindestreck är det. Oh, I got dirt at 2:00. Vi befinner oss redan i luften för ett spaningsuppdrag mot öarna. Master Arm är på. Sidewinder är cool, missile prep on och gun rate är low. Ah, det finns en flip som heter Air Combat Mode, så flippar man den så flippar man alla grejerna. Ja, jag trodde det var Master Arm först, så jag flippade den och allting började liksom flyttade på sig där och sen Master Arm vid sidan, så jag stängde den och... Ah, ja, då har jag i alla fall... Dirt at 11:00. Dirt at 11:00. Inte för att jag vet vad Jester menar med det, men... Markmålsbelysning. Uppfattat. Shooter passerar mellan al-Kawain och Ras el-Kamaya.
Kurs 287 mot Abu Musa. Misstänk att det är ett mål vi kommer att vara tvungna att passera på väldigt låg höjd. Var har vi det? 11 miles. Friendly. 255, 78 miles. Angel 17. Var har vi din position då? Jag är 8 miles från feet wet, men flyger rakt mot Abu Musa. Okej, okay, jag är feet wet just nu. Och kurs är 288. Ytterligare ett plan där man egentligen inte riktigt kan släppa spaken, vilket jag faktiskt är lite nöjd över. Shooter feet wet. Ja, jag kör väldigt hands off här. Jag har väl inte trimmat planet ordentligt igen. Eller så är det... Dirt at one. Eller så är Warfogen helt enkelt bara en bättre sticka. Jag tror det är en blandning av båda om jag ska vara helt jäkla ärlig. Vi har ju ett mål, åtminstone min klocka. Okay. I've got some dirt on the nose. He's locked target. 76 miles. We locked a friendly. I locked lock. Luftmål. Shooter rapporterar att Jester ville låsa en friendly, men vi hindrade Jester från att göra det. Det var väldigt intressant. Jag bad Jester låsa på mål rakt fram. Och Jester bara, target locked, he's a friendly, target lost. Så, alltså, den som lyckas med en friendly fire i en F-14 kommer behöva ha en mänsklig Rio. Var startar ni ifrån? Okay, we got good at 2 o'clock. Freja, eller vad den heter. Nails 2 o'clock. Ja, men vi testar och ser om vi kan sätta en Sparrow i hans generella riktning. Det är öppet. Vad vi skulle kunna göra någon annan gång, lite beroende på hur det går här, det är faktiskt att... vi kör jag-pilot-stilen, det vill säga att ett Recce-uppdrag där en av oss i princip är passagerare men tar bilden och så att säga. With 320, 76 miles. Looks like nails 3. Roger. I have a lock. Amen. Kära... Du, 80 han, miles. Han påstår att... Ah, fan. Jag skulle precis slå över till en Phoenix och... då förlorade han tydligen låsningen. Fan också. Shooter går över till full fart närheten av Abu Musa. Shooter har valt Sidewinder för knife fight. Hur fan gömmer man stickan på den här då? Som på alla andra plan. De kontrollerna blir inte. Hittat alternativet. Heter det hide stick eller remove eller? Jag provar också det. Back space på nyfiken. Shooter går in lågt av Abu Musa. Roger. I can't do that. Okay, there's dirt, 12 o'clock. Dirt, 12 o'clock. Autostartar den där. Det går autostartar. Yep, that's dirt at 11 o'clock. And dirt, 2 o'clock. Låsar då, din jävla amatör. And that would be mud, 10 o'clock. Shooter passerar Abu Musa och tar bilder med handkamera.
Fartyg! Fartyg nära Abu Musa, jag stiger. Jag säger det igen, fientliga fartyg i närheten av Abu Musa. Vi kommer behöva få hit svenskarna och deras Viggens. Robotspår rakt klockan 12, okänt. Yep, you got it. Got him, STT. I lost lock. Okay. I have a lock. Watch it, friendly. Okay, they were ray gun. En GR, undrar vad det är, en låser kanske. Switching to pulse lock mode. That's a friendly. Uppfattat, Jester. Shooter sticker tillbaka, landar och levererar intelligence från handkamera. Är det uppfattat? Ja, det är uppfattat. Jag sticker till Dubai eller Sharia International. Du vet att du inte kan få någon... Jag har inte... Alltså jag har gått om åtminstone ammunition, så den saken behöver jag inte mer av. Vi får se om jag kan få flygbränsle där, vilket kan vara någonting jag behöver, men... Nej, det får du inte. Okej, men jag ser till att landa där så att jag åtminstone kan lämna av filmen, för jag har fan med två extra tankar på. Jag har 80% soppa kvar, så det... Jag behöver kolla vart fan man kollar den saken. Ovanför högra knät. Fuel QT. Ah, där har vi. Jag skulle säga att jag ligger på ungefär 60. Hey, I got dirt at 7 o'clock. Jag skulle säga att jag ligger på ungefär 60%. Har ni provat Shift M? Vad gör det? Shift Martin. Prova. Vad gör det? Jag är inte född igår. Jag tänker inte pröva en kombination som jag inte har... Ja, men det händer inget, alltså, när du... Prova. Om du menar Walkmanen så har jag redan bundit om den. Okej. Därför att Walkmanen är jag medveten om. Jag växte upp i Viggen. Jag har programmerat min Viggen Walkman med era typiska låtar, och jag kommer göra samma sak med Tomcaten när jag får lite tid över. Jag blir låst. Det kan vara de som är ute efter modellbyggaren där. Singer, 5 o'clock. Hawksiten har fått upp en robot i luften, men inte mot mig. Flottans intelligence-station i Dubai är klar för att ta emot oss. De har enbart sagt att vi ska välja fält. Så då gör vi det. Jag måste säga att jag tycker verkligen, efter att ha flugit Tomcaten under någorlunda stridsmässiga förhållanden, måste jag faktiskt säga att jag är fortfarande väldigt förtjust i den. Jester är faktiskt till rätt god hjälp faktiskt.
Vingar utfällda, klaffar ner. Landningsställ. Och en bana som är klarerad för jumbojets. Det här känns förhoppningsvis som att det kan gå bra. Eller så kommer Wise Man någon gång se den här videon och skratta åt mig. We've got nails, 9 o'clock. Det bjuder jag i sådana fall. Friendly, Sentry, 11 o'clock, high, 16 miles. Zack Jester, jag ser honom. Herregud vad jag kommer sitta och... Singer, 7 o'clock. Fan vad jag kommer sitta och småprata med Jester alltså. Friendly, 090, 76 miles, Angels 29. Men har Frostis gått och lekt med vinden nu igen? Talk to me. Talk to me, goose. Det här finns ingen goose. Shooter står på bromsarna. De rusar ut på fältet nu för att ta kameran ifrån mig. Spaningsrunda är slutförd. Jag kommer se till att rapportera in resultaten till högkvarteret. Sen kollar jag hur det står till med flygbränsle och fortsätter på det spåret, okej? Okay?